slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Balti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångon upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångon upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Helppo vattno mig